Hej, välkomna till Super Mario 64! I förra sätt så gick ni hit till, till källaren då. Och ja, klarade av Hazy Maze Cave och fick Metal Cap. Idag ska vi gå vidare till, vi ska inte gå vidare till någon bana. Men vi ska ta lite Secret Stars är tanken. Så ja, vi börjar väl med att ta Mips här tänker jag. Så vi tar väl och bara liksom fånga honom. Okej, jag missar honom. Whoopsie Daisy. Kom igen nu. Sådär ja, nice. Då ska vi se, vad säger du? Yow! Unhand me, brute! I'm late, so late! I must make haste! This shiny thing? Mine! It's mine! Finders, keepers, losers! Late, late, late! Ouch! Take it then! A gift from Bowser it was! Now, let me be! I have a date! I cannot be late for tea! Okej, så ja, den här kaninen då heter ju Mips och den heter det på grund av att jag tror det är processorn i... alltså i Nintendo 64 som kallas för det. Eller som, för, som förkortas till det, antar jag. Så, ja, en liten cool referens i alla fall. Men det vi ska göra nu i alla fall, nu när vi tagit Mips, är att vi ska gå in i denna dörren. Jag vet inte varför han gjorde sådär, Mario. Ja, vi ska i alla fall dyka ner här. Woo! Och så ska vi hitta Vanish Cap någonstans. Wow, vad gör man det, kanske ni undrar. Eller så gör ni inte det. Men man ska i alla fall bara dra hit och... ja, trycka ner de här två grejerna, tror jag. Eller vad händer om vi läser skylten här? Det kan vi ta och göra. It is decreed that one shall pound the pillars. Ja, jo, det är ju det vi ska. Det är det vi ska göra helt enkelt. Så vi kör drang ground pound. Sådär. Och så kör vi en till ground pound. Kanske i luften. Oj, oj, oj. Vilken big brain move, alltså. Ja, då bara sticker vi in genom denna dörren. Och så kommer vi ut till main hubworlden, eller vad man ska säga. Och... nu då så är det inget vatten här som det var innan. Så vi kan ju gå bort hit, vi skulle kunna ta de här coinsen faktiskt, varför inte? Så där, och så har vi en till här. Kom igen, jag missar mitt wall jump. Nu missar jag coinen istället. Pro gamer moves, kom igen nu då. Okej, jag är noob. Kom igen nu. Så ja. Och då får man en one-up tror jag, ja precis, man får one-up. Så det är en lite cool easter egg också där. Men ja, det är i alla fall så att vi ska gå ner i detta hålet nu. För då kommer vi till Vanish Cap-banan. Så, ja. Welcome to the Vanish Cap Switch Course. All of the blue blocks you find will become solid once you step on the cap switch. You'll disappear when you put on the Vanish Cap. So you'll be able to elude enemies and walk through many things. Try it out. Jo, men det ska vi göra. Så vi ska börja med att droppa ner här. Ta lite red coins, för det är klart... det finns ju red coins liksom, det gör det ju i princip alltid på de här, det gör det på alla de här vanish, eller liksom cap-banorna. Så ja, vi tar de fyra som finns här och så sticker vi neråt. Men det är ganska coolt ändå att, för jag menar, alltså grejen är att vanish cap, alltså typ alla som jag känner brukar väl typ inte säga det, utan man brukar väl ofta säga typ invisibility cap kanske. I alla fall sa jag det förr. Men egentligen heter den ju Vanish Cap, så det är väl det man borde säga, antar jag. Ja, vi ska i alla fall bara göra så här. Woo, backflip. Och så ska vi ta en coin här borta. Kom igen. Och pro gamer moves. Nu ska vi se, nu måste vi hoppa ner här tror jag. Det är väldigt lätt att dö här om man inte vet vad man håller på med. Men som tur är har jag ju redan dött en massa gånger liksom här, så jag kan ju hur man ska göra här liksom. Så där någonting. Vänta, vad är sista coinen? Ja, där är den. Nice. Och där har vi en stjärna helt enkelt, så... ja, ganska easy peasy skulle jag vilja säga. Vad står det på den här då? You've just stepped on the Vanish Cap switch. The Vanish Cap makes Mario disappear. Now Vanish Caps will pop from all of the blue blocks you find. Would you like to save? Absolut, det vill jag. Så ja, nu kan vi ta denna Vanish Capen då. Så där någonting, yes. Och så kan vi gå igenom väggar och grejer, så det är ju rätt coolt ändå. 48 stjärnor har vi nu i alla fall. Och jag tror typ att... om vi skulle få 50 stjärnor så kan vi ta Mips en gång till. Dock vet jag inte... jo, vi kommer kunna ta 50 stjärnor. Nu när vi har Vanish Cap. Vi kommer kunna ta två stjärnor till nu, tror jag. En i Jolly Roger Bay och en i Big Boo's Haunt. Vi kommer ha exakt 50 stjärnor. Och då kan vi ta Mips. Snälla Mario, upp där. Tack så mycket. Och sen såg jag även att det fanns en skylt här borta. Kan vi läsa den kanske? Hello there. Hold ZL to crouch and slide down a slope. Or press ZL while in the air to pound the ground. If you crouch and then jump on the spot, you'll do a backward somersault. You got that? There's more. Crouch and jump while running for a long jump. Or crouch and walk too. Never mind.
Jag tror jag redan har läst den här skylten i någon annan bana. Jag tror det var i Hazy Maze Cave till och med. Ja. De återväl använder vissa skyltar, antar jag. Det har jag typ inte tänkt på att de gör, för jag hade läst skyltarna, men... Ja, de återanvänder dem i alla fall. Lite lazy kanske kan man tycka, men... Ja. Nu ska vi se. Ja, men vi går väl till Jolly Roger Bay nu då, antar jag. När vi ändå har en stjärna här. För jag menar, det var ju en... Eller vänta lite nu. Jo, men det var väl en stjärna här. Jo, det var Metal Cap vi behövde här, va? Jag tror det. Eller har jag helt fel nu? Nej, det har jag inte. Through the Jetstream heter den här banan då. Och... eller den här stjärnan, antar jag. Men det vi ska göra helt enkelt är att vi ska gå bort... Eller vi kan väl ta skjuta ut oss genom kanonen här. Det är väl det smidigaste valet. Det fanns ju en Metal Cap precis bakom oss nu, men... Nej, vi tar inte den. Vi tar den som är där borta. Kan vi göra så, kanske? Ja, ganska perfekt skulle jag vilja säga. Vi hamnar nästan precis under den. nu ska vi se. Där har vi en Metal Cap då i alla fall. Så det är väl bara liksom att longjumpa ner här nu. Och så ska vi gå through the Jetstream. Grejen är nu att man kan ju ta denna stjärna på ett annat sätt. Vilket är rätt så coolt. Jag ska nog till och med ta och visa det efter jag tagit den på det riktiga sättet nu här. Och kom igen. Så ja, nice. Det är knappt att man har tid där alltså. Så det gäller att vara snabb. Men där fick vi den. Så jag tänker att jag vill ändå visa hur man tar, alltså hur man kan ta den här på ett annat sätt. För det är rätt coolt faktiskt. Okej, så sättet jag brukar göra det här på är att bara liksom simma mot denna. Och om man tajmar sina simgrejer väl så kan man göra sådär. Det är inte meningen att man ska kunna göra det, men det går om man kan simma snabbt helt enkelt. Så det är ju rätt nice att kunna faktiskt. Men då har vi tagit den. Så nu är vi ju 100% klara med Jolly Roger Bay helt enkelt. Och sen finns jag vet, en till stjärna vi kan ta förresten. Det finns en massa stjärnor vi kan ta. Det finns nog... Ja, det finns ju en nere i... här borta i Bay. Nu tar vi det lugnt, nu tar vi det lugnt. Först ska vi ta Big Boo's Haunt, ja just det, så var det. Det fanns ju en stjärna kvar här borta. Som man behövde Vanish Cap för. Och ja, nu har jag ju Vanish Cap så... Jag antar att vi bara sticker bort hit. Ground pound honom kanske, kom igen. Så där ja. Och så hoppar vi in i banan. No shit, det ska vi göra. Då ska vi se. Eye to Eye in the Secret Room heter den här stjärnan då. Och var ligger det här rummet kanske ni undrar? Jo, det ligger ju på övervåningen någonstans. Jag glömmer ju alltid bort var de här rummen är. Men jag tror att det är detta rummet. Vi ska se nu. Vad är det man ska göra egentligen? Man ska väl... Ja just det, man ska göra så här tror jag va? Gå hit, ta Vanish Cap. Man kan ju longjump över liksom. Alltså, alltså mellan de här två ställena. Men... ja, man kan ju också liksom ta den långa vägen så kanske det blir lite mer challenge, kanske, jag vet inte. För nu måste man vara ganska snabb, tror jag, om jag minns rätt. Vi måste springa här och sen upp här då. Nu ska vi inte missa Anna. Perfekt, perfekt. In i det rummet. Och, ja, the secret room är ju här då alltså. Wow! Secret room. Här har vi en boo också som vi kan få lite coins från. Och nu tror jag inte, ja precis, när man är osynlig så kan nog inte det här ögat se ändå. Men nu är vi ju inte det längre så... Det är väl bara springa runt lite. Sådär någonting. Och då borde han ge oss en stjärna det här ögat då. Oh yeah, där har vi den. Den 50:e stjärnan har vi nu här. Boom, sådär. Easy win. Ja, härligt. Då har vi ju nästan tagit hälften. Det är ju, ja, när vi tagit 10 till så har vi tagit hälften. Så det är ju, ja, det är rätt bra faktiskt. Men nu ska vi se. You've recovered 50 power stars. Now you can open the star door on the third floor. Bowser's there, you know. Oh. You found all of the cap switches, haven't you? Red, green and blue? The caps you get from the colored blocks are really helpful. Hurry along now. The third floor is just ahead. Yep. Så det där andra meddelandet hade vi inte fått om vi inte hade tagit alla de där. Så det var ju bra att vi gjorde det. Men nu har vi ju tagit, om vi kollar här nu. Vi ska se, om vi kollar liksom genom alla de här banorna. Vi har ju tagit alla stjärnor egentligen i varenda bana hittills. Så... nu är det egentligen bara att ta lite Secret Stars här nere på undervåningen. Och just det, ja, nu har vi 50 stjärnor så det där meddelandet sa väl typ att vi kan gå upp nu till den tredje våningen. Men vi är ju knappt färdiga liksom med denna våningen. Eller vi har ju precis börjat på denna våningen så det ska vi ska nog inte gå upp hit än direkt. Så vi väntar lite med det. Men vi ska se, nu kommer Mips igen här i alla fall. Och det gör han ju för att ja, vi har fått 50 stjärnor, det är så det funkar liksom. Så det är ju nice. Kom igen nu. Nu ska vi bara göra så här.
jag är noob. Jag är riktigt noob. Vänta, vad säger den här Toaden? Vi kan ta oss och testa att snacka med honom. Tjena. Wow, you've already recovered that many stars? Way to go, Mario. I'll bet you'll have us out of here in no time. Be careful though. Bowser and his band wrote the book on bad. Take my advice. When you need to recover from injuries, collect coins. Yellow coins will refill one piece of the power meter, red coins refill two pieces, and blue coins refill five. To make blue coins appear, pound on the blue coin blocks. Also, if you fall from high places, you'll minimize damage if you pound the ground as you land. Oh, är det intended? Jaha, ja. Det har jag faktiskt inte tänkt på, men alltså, jag har inte tänkt som att det är liksom typ en glitch eller någonting, men tydligen är det intended att man kan liksom skippa fall damage om man bara ground poundar. Det hade jag ingen aning om faktiskt. Coolt. Ja, nu ska vi se, kom igen. Oh my god, vad noob jag är då. Oh, jag fick honom. Härligt. Då ska vi se. No. Not you again. I'm in a great hurry, can't you see? I've no time to squabble over stars. Here, have it. I never meant to hide it from you. It's just that I'm in a such a rush. That's it. That's all. Now I must be off. Ow! Let me go! Okej då. Då har vi våran 51:a stjärna. Och vi kan väl plocka upp... Ja, precis. Man kan ju plocka upp den här snubben en gång till. Och det finns typ en glitch man kan göra som man kan typ skippa. Alltså, man kan typ komma in i Bowser-rummet även fast man inte har tillräckligt mycket stjärnor. Nu har vi ju 55 så vi kan ju komma in där liksom. Men om man liksom... Ja, typ gör så här någonting, att man typ sätter honom i en dörr eller någonting, så kan man ta med honom. Jag kan inte det, men det går att göra i alla fall, vet jag. Vi ska se nu. Nu var det en stjärna till jag ville ta, och den finns ju här inne. Så om vi går in i Hazy Maze-rummet, ska vi ta och snacka med den här Toaden här som var i detta hörnet. Tjena. Vad har du att säga då? Hold on to your hat. If you lose it, you'll be injured easily. If you do lose your cap, you'll have to find it in the course where you lost it. Oh boy, it's not looking good for Peach. She's still trapped somewhere inside the walls. Please, Mario, you have to help her. Did you know that there are enemy worlds inside the walls? Yep, it's true. Bowser's troops are there too. Oh, here, take this. I've been keeping it for you. Ja, så då får vi en power star till. En till power star. Och ja, vi har 52 power stars nu, så det är ju riktigt nice. Men det var nog alla power stars som jag kunde ta i detta avsnittet, tror jag. Jag kan inte tänka mig att det är någon till, någon mer, det tror jag inte. Så ja, i nästa avsnitt så ska vi gå vidare då till den sjunde banan, som jag tror är denna banan, Little Lavaland. Inte helt säker på det dock, det skulle kunna vara denna här också, Shifting Sandland. Men ja, det får vi se i nästa avsnitt. Så tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så bara en like. Så jag ses i nästa avsnitt, så ja, hej då!